Hej alla fans, välkommen till Video Time. Idag så har jag några filmer. Jag tänkte att jag skulle presentera för er. Och vad heter det? Jag är väldigt tacksam och glad för att ni verkligen vill ha filmer. För det har gått åt något fruktansvärt sen jag startade med det här. Och det är bra, för det är meningen. Som sagt, jag samarbetar ju inte med någon. Eller så, att jag gör ju det här för erans skull. Och grejen är den, det är också att det finns de som har det finns de som har bett om filmer, som kanske har bett om filmer igen för att, och de tycker att det är skämmigt, de tror att de liksom tycker det är lite pinsamt att kanske säga flera gånger än att de är intresserade och vill ha någon film. Gör inte det. Om ni vill ha, så säg till. Skäms inte. För det är det här som är meningen. Liksom, att, med att jag gör det här. För att den som vill ha får ta. Och jag har faktiskt en. Jag har skickat till många. Har jag gjort. Men till, speciellt en som jag vet. Som är väldigt intresserad av att få filmer. Som jag skickat jättemycket till. Som har varit superglad för att de fått liksom filmerna. De är så här, jag vill ha betalt och vill blablabla. Men jag bara, nej. Det här gör jag för er liksom. Men så här är det. Nu har jag 4 nya filmer. Och jag startar med den. Det här är en jag tror att det är en krigsfilm om det här. Det står samma intensitet som Black Hawk Down. Fast den heter Beaufort. Krigets sista utpost. Ja, det här är en krigsfilm. Och det här är en 2007-film. Den håller på i 126 minuter. Det är en krigsdrama. Är det. Och sen står det inte vilken ålder. Men det kanske inte spelar någon större. Men det här är en krigsdramafilm för de som tycker om sånt kanske. Så då är det här valet bra. Sen har jag också en Disney. Som heter The Nutcracker and the Four Realms. Eller vad det nu står. Och det här är ju från 11 år. Äventyr 2018 från nio år tror jag. I Norge är det från 9 år i alla fall. Men Sverige är det från 11. Och den håller på i 1 timme och 35 minuter. Så där har ni en bra film också. Jag tycker ju om allt så att. Sen har vi en film med Sean Connery. The Lead You. Och det är ett äventyr från 15 år, 1 timme och 46 minuter och från 2003. Den här tycker jag faktiskt om. Den är helt okej. Okay, den här filmen. Men oj. Äventyr sa jag. Att det var. Så att det här är också en bra film faktiskt. Och sen så det sista som jag har här. Är en skräckthriller. A Cure of Wellness heter den. Det är 15 års gräns på den. Som sagt, en skräckthriller. Håller på i 2 timmar och 27 minuter. Och är från 2017. Så det är inte så jättegammal.
ändå. För jag kan säga så här, jag älskar ju skräck. Men så jag tänkte, här har ni 4 filmer som ni kan titta på någon gång under höst och tråkiga vinterväder, som många kanske tänker. Eller om ni bara vill se på någonting bra, eller om ni är uttråkade, eller om ni håller på att frysa rumpan av er om, eller någonting och inte vill gå ut och bara vill ha en hemma film och myskväll. Varför inte då? Vet ni vilken jag skulle ha valt i första hand i den här högen? Vet ni? Jag ska avslöja, jag skulle ha valt den. För jag älskar ju skräck. Och sen efter den så hade jag nog valt den. Efter den så hade jag valt den och sist den. För jag är inte för... Alltså, jag kan kolla på filmer om krig som whatever. Men det är inte min liksom min kopp av tid direkt att liksom titta på krigsfilmer bara sådär. Men det kan finnas jättebra sådana filmer också. Fast det är inte min grej riktigt helt galet. Skräck i teori 1. Thriller 2. Action 3. Drama 4. Och Walt Disney 5. Så att i den ordningen tror jag det kommer. Om jag kommer ihåg det själv till nästa gång. Men hur som helst, jag hoppas att ni kommer att välja någon av de här. Och hoppas att ni kommer att få en bra kväll med liksom. Och det var nötknäckarna liksom. Jag tänker ju på julen när jag hör den. För att det är ju mycket sånt liksom på jul och så. Såna där filmer. Men i alla fall. Är det så att ni är intresserade av någon film, gå in på mitt Insta, maria.jonsson52, och så skriver ni vilken film ni vill ha, eller vilka, om ni vill ha 1, 2, 3 eller 4 lalla, så ta det. Och så skriver ni namn och adress, så skickar jag den till er. Men som sagt, jag samarbetar inte med någon, jag gör det här för er, för att jag vill göra det för er. För jag menar liksom, vi har redan sett alla dessa filmer och vad heter det, vi har tittat till och med om på dem många, men jag tror inte det är så många som kommer att titta så om på dem speciellt mycket nu, så att jag tänkte att i alla fall att ni får ha lite trevligt under jul och vintertid och höstväder och allt sånt där. Men i alla fall, så gå in på mitt Instagram, maria.jonsson52, och så vad heter det, så skriver ni vilken eller vilka filmer ni vill ha. Skriv era namn och adress och jag vet vad jag ska skicka det. Så vad heter det, jag hoppas att ni kommer ha en fortsatt trevlig kväll och jag hoppas också att ni kommer ha en fortsatt trevlig dag imorgon. Så... Vad heter det? Glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Vi ses i nästa video. Älskar er. Puss, hej.